For the next few minutes, några minuter I want you to pay attention vill jag att du riktar din uppmärksamhet to what I'm going to talk to you about. till vad jag vill tala till dig om. As we have prayed the last few moments, Så som vi har bett de senaste minuterna, I felt by the Spirit så kände jag genom Guds ande to change my message. att ändra mitt budskap. Because I believe that our people here För jag tror att det finns människor här who are in desperate need for a healing. som är i desperat behov av helande. Need a miracle tonight. Som behöver ett mirakel ikväll. I want to say to you tonight, Jag vill säga till er ikväll. it is easy to get healed. Det är lätt att bli helad. It is as easy to be healed Det är lika lätt att bli helad as it is to be saved. som det är att bli frälst. It's by faith. Det är genom tro. You must understand Du måste förstå that our precious Lord, att vår dyrbara Herre, our dearest Jesus, käre Jesus, is a healing Jesus. är en helande Jesus. He is a healing redeemer. Han är en helande, botande återlösare. I want to take you on a journey Jag vill ta dig på en resa. for just the next few minutes. Bara de följande minuterna. We do not know what the Lord looked like, Vi vet inte hur Herren såg ut. but we do know Men vi vet when they saw him, att när de såg they were honom amazed. så blev de förvånade. He is so real to us. Han är så verklig för oss. Very real to us. Verklig för oss. Can I ask the people to sit down, please? Kan jag be er sitta ner? Yeah, sit down, please. Som står där nere. I want nobody standing. Jag vill inte att någon står upp. Because there's people in this auditorium För det finns människor här i den här byggnaden nu who are in need of a healing. som behöver helande. And I want nothing to take that attention away Och jag vill inte att någonting tar deras uppmärksamhet bort from the Lord. från Herren. You must understand Du måste förstå. the presence of Jesus is a healing presence. Jesu närvaro är en helande närvaro. When the presence of Jesus becomes real to you, När Jesu närvaro blir verklig för dig you will be healed. så blir du helad. Healing doesn't happen Helande händer inte when we beg for it. när vi bönfaller om det. Healing doesn't really happen. Helande händer egentligen inte. Miracles do not happen Mirakler händer inte when we cry out for them. när vi ropar ut efter dem. It's really very simple. Det är egentligen väldigt enkelt. Yes, it's important to pray. Ja, det är viktigt att be. I just had you pray. Jag bad dig att be alldeles nyss. Important to pray. Det är viktigt att be. I have been praying for the sick for over 35 years. Jag har bett för sjuka i över 35 år. I've learned some great lessons. Jag har lärt mig många stora saker. The greatest lesson I've learned Den största läxan jag har lärt mig about healing, angående helande, miracles. mirakler. Miracles happen when Jesus becomes real. Är att mirakel händer när Jesus blir verklig. When Jesus becomes real to you, När Jesus blir verklig för dig you will be healed. så blir du helad. Because the master, Därför att mästaren, our wonderful master, vår underbara mästare, is a healing Lord. är en helande Herre. In his presence, sickness dies. I hans närvaro dör sjukdom. In his presence, sickness cannot live. I hans närvaro kan sjukdom inte leva. So tonight, do not struggle. Så kämpa inte ikväll. Do not beg. Tigg inte. Just trust him. Utan bara lita på honom. Trust him. Förtrösta på honom.
It's all about trust. Det handlar helt och hållet om förtröstan. It's all about childlike faith. Att barnslig tro är vad det handlar om. The Bible says Bibeln säger in Matthew chapter 4. i Matteus kapitel Now you 4. just listen to me now. Bara lyssna till mig nu. There's no need for you to take your Bibles out Du behöver inte ta fram din bibel and follow with me. och följa med mig. Because I want you to pay attention. För jag vill att du ska vara uppmärksam. I want you to listen very intently. Jag vill att du lyssnar väldigt noga. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, verse 23 of Matthew 4 says, preaching the gospel of the kingdom, healing all manner of sickness and disease among the people. And his fame went throughout all Syria. And they brought to him all sick people that were taken with diverse diseases and torments, and those which were possessed with devils, and those which were lunatic, and those that had the palsy, and he healed them. Jesus vandrade omkring i hela Galileen och undervisade i deras synagogor och predikade evangeliet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor bland folket. Ryktet om honom gick ut över hela Syrien och man förde till honom alla som led av olika slags sjukdomar och plågor, besatta, månadssjuka och lama, och han botade dem. He went throughout Galilee, Han gick genom Galileen, into towns, into villages, in i städer, in i byar, preaching the gospel predikade evangeliet and healing all manner of sickness and disease. och botade alla slags sjukdomar. See how salvation and healing are twins. Frälsning och helande är tvillingar. Preaching the gospel and healing. Predikade evangeliet och botade. This is very important. Det är väldigt viktigt. You must understand. Du måste förstå. Healing Helande and salvation och frälsning are twins. är tvillingar. As disease and sin are twins. Precis som sjukdom och synd är tvillingar. Jesus is the one who forgives our sins Jesus är den som förlåter oss våra synder and heals our diseases. och botar våra sjukdomar. That's why the psalmist said, bless the Lord, O my soul, forget not his benefits, who forgiveth all thine iniquities and healeth all thy diseases. Det är därför psalmisten säger att vi inte ska glömma allt det goda Herren har gjort mot oss. Han förlåter oss våra synder och botar oss från våra sjukdomar. Jesus entered into these towns and villages and healed everyone there. Jesus gick in i de här städerna och byarna och botade var och en som fanns där. This is something very remarkable. Och det här är anmärkningsvärt. That he healed every person in that town. Att han botade varje person i den staden. Every person in that village. Varje person i den byn. And the crowds came Och skarorna kom from the surrounding areas. från de omgivande trakterna. And the Bible says he healed them. Och Bibeln säger att han botade dem. After he healed them, Efter att han botade dem he went up a mountain så gick han upp till ett berg and sat down. och satt ner på berget. That same crowd followed him up the Samma mountain folkskara följde honom upp för berget and sat there och satt där and heard him preach och hörde honom predika and teach och undervisa. the Beatitudes. Saligprisningarna. Something you must realize. Någonting som du måste inse. Everyone that heard Jesus teach that day was healed. Var och en som hörde Jesus undervisa den dagen blev botad. When you read the scripture, När du läser Bibeln Matthew 4:23 says he healed all. säger Matteus 4:23 att han botade alla. And Matthew 5:1 says that same crowd followed him up the hill. Och Matteus 5:1 säger att samma folkskara följde honom upp för berget. Everyone was healed Var och en blev botad before they heard him teach. innan de hörde honom undervisa. But they